För att utföra en midsäsongsrengöring på din robotgräsklippare kan följande verktyg vara användbara. Nu under mitten av sommarsäsongen är det rekommenderat att utföra lite underhåll på robotgräsklipparen i form av lätt rengöring. Precis som du rengör och oljar din cykel så behöver även din robot lite kärlek med gräs som bygger upp under sommarsäsongen. Att spraya lite rengöringsmedel kan hjälpa lösa upp gräset. Med roboten avstängd, borsta bort smuts och gräs som har byggt upp på undersidan av din robotgräsklippare. Det behöver inte vara kosmetiskt, utan mer funktionellt. Men se till att få bort smuts runt knivtallriken, framhjulen och signalsensorområdet. En luftkompressor är ett enkelt sätt att snabbt få bort en mängd gräs och smuts från undersidan av din robotgräsklippare. Detta är också ett utmärkt tillfälle att vända på eller byta ut knivbladen på knivtallriken för att säkerställa en fin och jämn gräsmatta. Här använder vi lite smörjningsmedel för att smörja hjulen. Säkerställ att alla säkerhetsfunktioner, såsom stoppknappen och lyftsensorer, fungerar korrekt för säker vidare drift under säsongen. Nu är din robot redo att ta sig an gräsmattan.